Hej Helsingborg! Åh, fuck vad kul att vara här! Äntligen! Alltid när vi gör grejer ihop, jag, han och Ös, då kommer alltid folk fram efteråt. Men vem var den där lite runda killen? För han var ju mycket roligare än dig och Ös. Alltså när man sitter sådär privat, så den jag skrattar mest åt i olika sammanhang, det är nog Patrik Larsson faktiskt. Alltså jag har inte varit med på Sunny Stand-up förut. Det här är första, det är premiären för mig. Ja. Nu har han hittat nycklarna, comedy-nycklarna, så att folk köper honom på scenen lika mycket. Så det ska bli fantastiskt. Det är hans era nu. Jag är så jävla glad också att komma hit till er fina stad. Lämna hemma lite en stund. Ja, det är lite struligt hemma. Jag har en tonårsson som heter Jesper. Det är jävligt jobbigt. Det händer mycket jobbiga grejer i hans liv, som det här med alkoholdebuten. Det är man ju orolig för som förälder, såklart. Jag hoppas att jag har köpt ut tillräckligt. Jag vet inte. Nej, men man vill inte att han kommer hem som en tönt vid 10. Han öppnar dörren och bara, hej hej, nu är jag hemma. Man bara, ja, men nu är du ute igen, tönt. Tänk, i november fyller han 18. Då får han bestämma själv, då blir han myndig. Tänk om han kommer hem och säger att han ska med i Paradise Hotel. Fatta. Alltså, jag skulle bli så otroligt stolt. Jag skulle... Nej, men vadå bästa sändningstid om man ser sonen få klamydia? Det är ju... jackpot. Pridefestivalen, har ni varit där någon? Om ni inte har varit på Pridefestivalen, passa på att åka dit i år. Det är helt grymt. Jag var där med en kompis som är gay. Och det som slog mig, det var gaykillar, deras 5-3-ragg. För det är inte alls så här, vad ska du göra nu? Och tjejen bara, jag ska hem, jävla idiot. Liksom. Och sen kommer pepparsprayen. Det var inte, det, så är det inte där alls. Där var det mer pang på. Det var en så hård gaykillar. Han hade så här läderstövlar och sus på typ... Han hade inte taggtråd runt huvudet, men han hade något runt huvudet. Han pekade på en lite mjukare kille och bara... Och den andra killen bara... Ja! Och jag tycker det är svinbra, Helsingborg. 2014, alla får vara som de vill, det spelar ingen roll. Men dagen efter jag var lite bakis, låg hemma, så låg jag fundera på det. Jag tänkte så här... Så där kan det inte alltid ha varit. På 30-talet, hur var det då? Då var det lite mer hysch-hysch. Kunde man inte bara gå på så där? Jag tänker om två gay-gentlemän träffas nere vid kajen en solig vårdag 1932. Var det mer så här då? De har så här hatt och kravatt och va? Se goddag, fabrikören! Får du lov att vara lite homofili så här på blanka eftermiddagen? Se, det var ett givmilt erbjudande av skinkprinsen Åström. Jag tackar, jag tackar! Men jag har redan lovat att blåsa gyllenstrål i strumpet 15.30, så det går inte. Det är en bra tid vi lever i, det är det jag försöker säga. Det är det jag försöker säga.